Hjertelig velkommen til dette jula nedmøte. Av skrønne blir det fellesanker, opplester, solosanker og tale. Og vi begynner vi gjennom fellesank. Tusen vel. Vi forbereder vi høyler en stund. Høyler en stund, ønker sin tjern. Himmel och stjärn och skuld. Vi tar att klockorna ringa. Julen och kommer nu. Vi sjunga enkla sång nu hej. Fräls och fri och kom bär. Ja, skal vi bya? Kære himmelske Fader, vi takker deg for en av møvelakene som det har kommet sammen så løs, og ber han glede bådskapen ut og hende hatt. Takk for det, takk for det som gjør det møvelet, og vi bya det for det at de som sitter rundt om, og i landet i okkara og ærestene i Luja, at de må være sikna i av som bådskapet som bor fram. Alt det som vi har sagt, alt det som vi synes, allt det som vi lyser att han har varit härlig ära. Vi ska tacka dig för att jag har högt dig. Tacka dig för Jesus som föddes in genom heim för att frälsa heimen. För att frälsa oss. Så vi att du kunde ha utgång till himmelen. Utgång till tyn. Tacka dig för fyra att en av de fyra vi kunde vara samman. Och sikna bådskapen. Och Jesu namn i amen. Nu är det så upplästare. Og det er Ebba Eifensdøtter som kommer å lese ur Lukas 2 og et eller tjej. Og at annet her, så synker Tora vid kjeldt. Om hesa tøyene gikk ut bå fra Augustus og Kaisara at alle høymeren skulle skrivas i mantel. Henta fyrsta innskrivningen var om en Quirinius var landshövdinge i Surlanda. Ta för ödla att lätta sig skriva, kvör till sänkna boi. Ösni Josef för Galilea och boi no Nazaret till Judea till boi David som var i Betlehem. Ty han var av huset och att Davids. Att lätta sig skriva samman vid Maria och Tullova syne som var vid baden. Medan det nu vörjar kom tog in att de skulle till öja.
Hon åtte sån sån hun frumporna och svajpade han och lejande kroppe. Så jag var inte rum för dem och just hos någon. Josef och Maria lönchast tu in tiges toimon lot angelen begleje boje ti doja skolo lutlandro kvoigat luidel jausu i miske bist du ein se voider toi mon beau Josef o Maria gleas sono schwebur sött astra Maria ci si schmavo hendu hoire roin glasson cinta quoi gait lui del jausu i mischke Bist du ein Avon und Fri? Heimur im Fego agavo, Badness und Kantjeva gri. Iver atlan heimen dröma, Bötnum mendan sema fri. Rätt ut hand vid vi i sanche vid mois nevera vi kvai gott lydil jaus i mischke bist du ein Nu vill jag framhållsöva och det är Banta Vang som fortäller. Åh, hej! Bäste däver i ärnorna! Inte också vi glömmer en sån nekv till i kväll. Men först så får jag fortälla dig om Nå søver jeg for faktisk å fortelle jeg første parst i kveld, eller det, ja. Og så får jeg fortelle deg en annen parst i morgen, og tre parst i overmorgen. Så det må lort da. Og dette faktisk søver om, jeg har øyet til Josfa, og så holder jeg tidsikst til en dronker som de kjenner, som er Josfa, et langt som tid vidt om, men det faktisk ikke en dronker. Det om et lamp. Så ikke det? Hattu Josfa. Hei sen ser fittir ut. Hei det faktisk ikkje en søva som stendur bøyblina, men nek som ui søvene, te ur bøyblina. Men det faktisk en mever Amerika som heter Max som funnet på hana. Og han bestemmer at dette lampet skal løyta Josfa. Hei det fitt, så ikkje det svarsta plettig og spentig. Pension. Men hva skal Josfa? Han var ikkje særlig nøgtr. Han heida faktisk ikkje særlig godt. Han var åkta tøy med lampen noen som hadde vilja ikkje av seg akkurat som han gjør det. Varst du kvøy? Prøv å hegge vidt om du får et hint.
Ikke her, i lampen hjertan fyrir, sutja dit. Ja, det er alt, det er unga pletter, sutja dit her. Det er bare kvitt. Og ikke her, sier her. Alt er bare krita kvitt. Det er faktisk bare Josfa som er i pletter. Og han følte det så strevig, så ikke var ærvise. Og det var ikke frier til at 8 poeng, han er i 4, til nok sånn jeg. Men 8 poeng rikker ikke rellig vel. Så da han rønte rinne av min lampen, så var han alltid sørst. Og da han rønte jeg skumte så langstene, så ble det ikke til. Og ofte så virket det nesten som han fikk ilt. Og han var å lyde synder ærvise. Ikke at det er, sørst jo. Anke, du følte igjen at jeg hukte hvordan jeg vet seg. Det er slett ikke hvordan jeg gjør det. Anke, du sier anker også vi igjen. Jeg sa, du kan ikke komme med, du er ikke etter. Eller ta lampene for å leie på mångstene. Så sa jeg, kan du ikke bare være dømere? Og så hørte jeg, du, det visste jeg at jeg sa, du er ikke vel at her. Det har vært strevig over Ørvus. Anke, du, så følte jeg nesten jeg bare hukte etter noen sånn, hvis jeg har noen cirk, noen egen tanke. Åh, gott i kyr til, men det slett kikker jeg hukse til, men det er han følte at jeg hukse til. Åh, det gott i kyr til. Selv om han faktisk var at han aldri var den penast, men det var særlig at her i bøynen. Men hadde tid vite at han faktisk åtte verens beste vin, så hadde de ganske ikke hilt det var så synd til henne. Og da han var sammen med Abigail, ja, han spalte vi jenter, faktisk bare en vanlig jenter, han spalte vi øyne, ikke skuset det kun? Kik. Det nok så løy av det smalamp, og jeg var best av vinnvjene, var best av vinnvjene, kik. Men det var Josfa, og hun platt alt var så kylig og hyggelig, og da han er synd til syrken eier, så kom hun i, for så sier hun Josfa, gøy, helt det Ikke godt det der. Og så hukte han på henne og vi så noen sønte syrken i egen, så sier han minst til Josfa. Minst til Josfa. God, det var en særlig atlan vi åkken ødlom. Vet du det av du? Vet du det av du at ødl følsene i verene, de sånn som god det vi skapt til noe særligt. Ja, og det to? God det vi skapt til akkurat så som to erst, til at han vil noe Holt, holt. Han hefur bara ein som er lukka som du, og han vil nægge særligt vid her. Ja, og det hjalt i æsne ungfølte, anker du ut at heila og hugga i sær, så leie Josfa sig til Abigail, så fortalte hon ei liva så langt, og hon visste så nekv, han ei bara livårlig stort. Han ei ikkje en gang liva en veter. Men hon fortalte søver og støv som hon er i harstom, og så låt jeg hukte til skjøttene noen, og faktisk var det blivet så jeg også var sikker som er klokast av lampe som bønden åt. Ja, han visste sånn jeg som Abigail fortalte hon. Og da var det døylig. Hon var så høyt, og hon var så mjuk, og hon var så fitt. Men at her vil jeg føle seg i øvelse, og ikke ordentlig klare det som henne klarer, Det ikke stortlet. Og Josfa følte seg ångan til møyre, ørvise og utanfyrre enn, ja, at det skulle genga lengt. Og en dag inn, og det hendte faktisk alltid av, så sa han, så røste hyren seg opp. Ja, nu er det bare rundt du gjør. Nu er det græs etter etter delen, ja. Han tog ikke ordentlig menneske om alt, men det var også så det skjøtt. Og så sa han, ja, jeg hadde vi må fra samla flotjen. Da måtte vi alle han sier. Og så sa han, ja, og jo, vi færer, hvis vi færer opp, ja, vi færer inn til alle der, ja, her Østre, skal vi færer til, ja, han tar vi inn. Og så stakk jeg til så, og da visste Josfa at det skulle ikke engang lengt. Og han visste jo at han sa det på en, det er ikke ikke engang lengt. Og han visste jo øsne, altså for han kan skal ikke slippe vi. Han faktisk nesten bare virubonter, han virer akkurat en luttland til jord, og ta kjenge ødlinne lengt fremover, og han var sørst, og så hukte det sin etter noen, og så for hyrene la bøndene for Ivertland, så sier han, jeg skal gå, du varskos det det bedre at du bor her, helt du steg gå, Du kan bara vi, du kan vi inte ha begått, jag kunde, du kan vi fjäsa någon.
Vid för på mig i och i nek gott hotch till tog in här. Du orskar sig genka. Och vi kommer fram från omorten till nästa, visst du känner vi. Åh, jag såg på alla chatter, han hörde det, men han visste att det passade. Ja. Han nittade ju inte han kom vi. Det var inte till. Så kanske det blev mischt när det kom fram och så kom ganska ullvar och allt. Det var inte farligt. Han visste gott, men det var så tjejligt. Och så tar han stå och hukta och hyran är samlad av att han säger. Och Josfa, han stod här bara, så helt han det hukte jag sin dräkt från honom. Akkurat som sås, jag sa, du släpper inte vi, du nittar inte, det var inte att det sötte, men det följde han i nyhjärstan. Och så stod han bara, så tjade jag dit, så stod han bara och hukte med mig och säger den för att stå. Och Abigail säger, jag sa, vi får hugga honom, bilar han inte. Det är stort, det gänga rävla längt. Men han vill inte vara lycka som henne. Jag sa, minst till. God är den här särliga attlan vid åkon ödlån. Och allar mest jag tar emot ganska så följas jag synder utanför. Det stämde faktiskt att Jesus, God, han skiljer åkon allt. Och han har själv prövat vår sviten. Och han har själv prövat att följa sig glömt han. Och inte släppa på i. Och så var han för bara tunger och haltande att när Abigail och så för det in i fjösen. Det är hyggeligt, visst det? Och det är också att hyran hade lagt honom gott hodg i kroppen och det smakade väl. Och han visste gott att Abigail, hon får alltid att fortälla honom några gåva söv. Och det får vara mega dåligt, det visste han gott. Men han är också vill jag pröva. Jag kände ju på en fjalla, akkurat som Adeline. Och så får jag veta höra mig i mörken. Nu får jag syns jag i Betlehem med Davids där. I Betlehem, i Davids där. Is leos till klaran där och ljus stiver mysk och bra och hirar mund och undor sjön och himna ljus är skad så bjärs så allt var just som fyr var svars här Stein.
Ja, takk for det, og det var spennende å høre søvende vi gjør i morgen. Nå taler Christian Hansen, og at han er til, så synker Tora Vichelt. Vi leser i Matteus 8:23. Mötchen ska vara vid bad och eja son och navn hans här ska vara Katla Emanuel som utlagt er god vid okkon. Hade vi knappt blivit att finna vita att nu är en nytt vaccina kommit och vi har det inte mer så hade vi också att det är tynt när de hade inte hört en givet okkon glädje till att här manglar näka. Och onkel har kanske haft hotla sagt nå, en att säga att vi tar långt och näck för queert är så fantastiskt. Men nu så vetar vi att Heimeren han har upplevat några ting att det senaste är. Vi tar och ser hur så kött och ett fullkomligt omskifte kan komma i rocken och ända vänta ötlån. Återvändande år och i tyngda Heimeren heter Arre. Jeg har vært med en annen avbyrking, frastøve, skillnader, og i øren London og i sånne deg. Høyre vi tøyende i Hesun Jøsson er at nødja vaksinene er imot just Hesun sjukene som jeg har vært. Og fremmeis er, så får det en helt annen tøytning. En av djupere glede i sånne. Väntar vi åkken till Bibelna så säger hon från en nekv allvarsligare troplöjka en nöker, sjuka och sött. Människan, kronan och i Guds skapande värste levde och i fullkomna samfälla vid god och vid allt annat. Men hon ängste att göra uppröster med det gode. Och som god hej avrat hej framman ontan så var avløyningen skillnader, deg og endelig dømer for fremman. Og så jeg synte for at jeg har alt skapende verset steg under hæsen forstekne. Skillnader fra gode og deg. Den opprunalige harmonieren med mennesket er borster. Og tog her av et nei, elendighet, vannlokker, misnorsle, harskap, sorg, grat, røye, sjuke, deia, og jeg kunne helt i avfram. Og ikke bare likamlig deie, som Heimeren opplever kvendt er, men en evig deie, skillnader fra gode, høtter menneskene. Men så hører vi glädje tyende långt i första kapitlet och i Nya testamentet. Att badne och i kroppen är ingen annan än god själver, Emanuel, god vid oss. Hinn är vi och ändalig god är stigen in och i händan heim som han själver har skapt. Är vi skaparen läser självan bluva en älmarskajan skapning i hessen fallna höjme. Hette er tjattnen och i jävla båskapen. Hette er djupast sä möjningen vid jävlon. Och ett fullkomligt omskifte. Hette er hessen första för vid höra om Jesus och i Nya testamentet. Och vid det samma så vi sagt om han att han är god. Och resten av Nya testamentet stäfäster det samma. Vismänner fulla nejer och tillbå och badne, säger Matteus långt i nästa kapitel. Och det är ju bara god som ska tillbås. Och Jesus badne vill tillbå i er, höra vid. Den första kristna såg i detta omdravast och glättest. Hinn är vi god ver en älmarskaver skapninger. Hur kan detta vara?
amerikanske høvendren Philip Yancey sier i bøkene den Jesus jeg ikke kjente, at han lærte når han kom hette ondre ta han som yngre heie et saltvatts akvarium. Det var nekkmår arbeid vi en sånn enn en vanlig feskvatts akvarium. Han brukte rattlene og tog til dette akvariumet. Og så skulle man tro at fiskene var jo noen djupt takksomme for alt hans strøy. Men nei. Bare skudgen av noen bær vi akvariumet så skumte av fiskene og krekket seg under omkring støyene. Tar vurste bare øyta i møte honom, som alle henne pyna og drepa dør. Han fikk ikke sant først av omsynna omsorgen fyre dømon. Han enda jeg så ved å huske at her måtte han ikke anna til enn en ombrøyding. Skulle fiskene skilje han, så måtte han selv bløve en fisker for å ta seg til torra, at torra maler som tar skilte. Og jeg sier, lägger så att säga att ett människa blir en fisk till en fisk är inte sammanborde vi att god blir fötter in i en fallnan heim som ett lytepaten. Men det är just det som hände i Betlehem. God som skapte heimen blev själv parster av heimen och en så listamalaren har blivit ett penselstråk av löreten och som sjönlöjkare hövundren har ju blivit en personer och i sin äkna sjönlöjtje. Åre blev hållt Emanuel, god vid åkken. Och jävla evangelien efter Lukas hör vid angelen säga öttest icke, är kunger tickon, ettla är evangeliserare till tickon stora glädje som ska vara en glädje för allt folket. Glädje i tygjenden vi jävlon är att det är en som har gjort enda av sötterna över ötlån sötter. En som har gjort enda av skillnaden över ötlån skillnader. Tog, ta var en däver i hemsövna för 2000 år sedan att god valde att göra en omväg för det och för mig. Han avklädde sig självan för sin goddomlöjka för att inte skapa innerliga samfällighet vid åkken åter som vi upprunaliga var skapt till. Allt detta för att han kunde bli god vid åkken Emanuel. Och spårningen till åkken är sådär vid detta omtrö. Är vi gripen av hessen ontrunnen? Och här var vi tacka för att god är vi och om. Men för att allt det här kunde bliva verligare verlöjtje så måtte han ösne dödja i åkara steg. Och vi höra satt nu i Matteus evangelion att han ropar av krossen till färgen och i himlen god mån, kvi ärst du färren fra mer? Vi åren åren, för Jesus och Jöknon skillna in fra gode för jag vet skulle få samfälla vid god atter som åkra fyrste föräldrar miste i etens orsdagar. God är atter vi åkon till han för fra Jesus. Jävla omtry är tog först och främst tygande om att åkara hövs trobelöjtje, skillnaren och äviga dejen är borster nu. Och hinnar fylltjönar av fattlen om tändjocken framvägs i åkara dagligdeje. Vojklöjtje, vänbrott, sorg, sjuka, deje och så vidare. Men glädje bojene tejer i ösning hese att Jesus är vi åkken godsböttnån och i ötlån hessen omstövån. Och att hessa fältjönar och i höjmånån av fattlånån skulle ösne ointä ruttas borster av Emanuel, god vi åkken. Och intill ta så kunde vi suttja allt och jösenån
av det som går av bådskapet. Emmanuel, god vid åkken, vi skulle bia. God, vi tackar dig för evangeliet. Vi tackar dig för hända verlöka att du valde att tracka in i hända heim som du har skapt. Hända heim som har gjort upprörst i mötet här. Att du valde att bli en skapningar för så gärna att dödja, för att göra en utför för åkken, för att upprätta samfället vid din skapning efter. Tack för hur störst ditt frälsöversk är. Och vi önskar att be att du ska hjälpa oss att söka viktigheten och tydningen av hans bådskap i oss in i åkara tog. Nu om det är när här vi upplever sjuka och dig som hötter. Hjälpa oss att söka dubbdenar i evangelien som skapar vän och göra en av vän som inte annan kan göra. Tack för allt detta och sikna och nåt till din namn. Amen. Thank you.
Ja, større takk fyrir, takk fyrir sa løtna, takk fyrir vidt å kunne være sammen nå enn å løte. Og bare minne av at møter vi etter morgen, så ferdig nå betesta.fo, så sykker ditt møte etter i morgen og i omorgen, og sy endelig øren fra, så jeg ser at sånn jeg som mulig kunne høre og sykker oppleve etter. Så enda fyrir, takk fyrir.